Ja, så. Så då har jag packat resväskan, lille, och ska bege mig först till skolan men sen hem till Sverige. Så det ska bli kul att komma hem och träffa alla. Tjena, vi är nu på flygplatsen. Testa glasögon. Ja, det är bra. Vi har en timme kvar till flyget ska gå. Ja. Ja. Vi ska leka runt lite här. Snygga. Ja, det är. Nej. Ja, då är vi... Nu går vi här med våra väskor. Ja, på väg in i vi, planet. Ja, precis. Vi måste göra det. Carl von Krumpfist. Hallå. Hallå. Hej hej. Inte. Hallå hallå. Riktigt svenskt. På engelskt. Då var vi inne på planet. Och vi förbokade sådana här två platser här. Så vi har bara två bredvid varandra här. Mm, det är vad vi tar. Så här mycket plats liksom. Jätte med benen här. Ska man sitta och prata lite så här. Yes! Så nu är vi på dansk mark. Jag tänkte säga svensk, men vi är faktiskt där. Ja. Så nu är det en tågresa på 2 timmar också. Men nu, det känns ändå hemma nu. Så det är det. Ja. Lökigt plan, gett att komma ut därifrån. Ja. Då är vi på tåget, vi är nästan hemma. Vad är vi? Ängelholm, va? Ja, typ. Om ni nu vet vad Ängelholm är. Ja, så det, men det är härligt att komma hem igen nu. Mm. Och... Ja, vi har väl inte så mycket mer att bjuda på idag. Nej. Så vi säger hej då där. Ja, så ha det bra. Ha det.